Jonas Sjöstedt, varsågod. Tack, herr talman. Man märker att det är en känslig fråga för Sverigedemokraterna. Lika känslig som vi diskuterat i Romsförbund eller något annat som ni inte vill prata om. Och det beror ju på att ni har sagt två saker. Du har åkt runt Sverige före valet och sagt att vinster i välfärden, det är dåligt. Och sen får de stå på kö hos er och övertala er. Och nu ska ni rädda deras vinster genom att fälla de begränsningar som gör att vi skulle kunna få ordning och reda i välfärd. Det är vad jag kallar att ljuga för väljarna. Det är vad jag kallar att låtsas en sak före valet för att det är populärt och sen visa någonting annat efteråt. Och ni vägrar svara på frågan om ni har fått pengar eller inte. Jag tycker väljarna har rätt att veta det. Har de betalt för att få era röster? Men det säger någonting också om er som parti. Ni är beredda att sälja ut pensionären, förskolebarnet, i en handvändning för att få bli en del av den politiska eliten och vara nära storkapitalet. Det är Sverigedemokraterna. Tack, Jimmie Åkesson. Ja, tack, herr talman. Det här är så verklighetsfrånvänt så det blir närmast komiskt. Jag vet inte vad jag ska svara på det här. Nej, vi har inte fått några pengar från storkapitalet. Nej, vi har inte ändrat oss. Jag har inte sett någon kö utanför vårt kansli där storkapitalet väntar på att få övertala mig eller någon annan att gå deras ärenden. Därför att det är inte sant. Det har inte skett. Däremot att man träffar intresseorganisationer, att man träffar företrädare för olika typer av intressen i samhället, det är ju min uppgift och andra politikers uppgift att göra det. Vi träffar människor, ja givetvis, som har kopplingar till näringsliv, men som också har kopplingar till fackförbund eller som har kopplingar till jordbruk eller landsbygdsfrågor eller Europapolitik eller vad det nu kan vara för någonting. Men naturligtvis är det våra medlemmar som beslutar vilken politik vi ska föra här i Sveriges riksdag. Och det var precis det jag sa alldeles nyss. Jag beskrev väldigt tydligt hur vi ser på vinster i välfärden och privata utförare i välfärden. Det är inte det minsta otydligt. Jag tror inte att någon annan än Jonas Sjöstedt tror och tycker det. Tack. Då går det för nästa replik till Jan Björklund, Folkpartiet. Varsågod.